I den här genomgången ska vi ta och titta på koordinatsystem och vad det är för någonting. Och koordinatsystem, det man ritar upp är en y-axel och en x-axel. Så den här axeln heter x och denna axeln som går så heter y. Det här är egentligen två tallinjer kan man säga att så. Och i ett koordinatsystem kan vi hitta olika punkter och då så ska du kunna säga vad just den där punkten heter. Alltså vad den har för punkt och vad den har för koordinat. Om vi tittar på A-punkten till exempel här. Och då så skriver vi det så här. X, en parentes, x-värdet, komma eller semikolon, y-värdet och parentes. Du kan ha en minnesregel, x kommer före y i alfabetet. Så x-värdet på x-axeln här först och därefter det på y-axeln, det vill säga här. Så om vi tänker oss punkten A, vad heter den? Den heter inte Dalle eller någonting annat. Utan x-axeln först, då sätter man pennan, går man rakt ner till x-axeln och då ser vi att det är en tvåa där. Så då skriver vi en tvåa, komma eller semikolon. Så går vi ut på y-axeln och kollar vad den heter där. Där heter den en femma. Det vill säga då skriver vi en femma. Och så måste vi ha parentes runt också. Har vi ingen parentes då får vi ju 2,5. Och det är inte meningen utan en punkt förklaras med en parentes runt. Origo, det är den punkten 00. Den heter 00, det vill säga 0 på x och 0 på y. Den har fått ett namn och det är origo. Så det är så här vi använder koordinatsystem. Att när vi ska förklara en punkt hur den ser ut. Vi ska göra ett exempel. Vi ska namnsätta de här nu. Då har vi punkten A, punkten B, punkten C och punkten D. Och då undrar jag, vad heter de här punkterna? Så nu kan du pausa i filmen och skriva vad den punkten heter, vad den punkten heter, vad den punkten heter och vad den punkten heter. Och sen när du är klar så trycker du på play så ska vi gå igenom denna uppgiften. Sämst är att bara lyssna på mig utan att göra ett försök. Försök själv först, därefter ska jag förklara för dig. Så pausa nu. Och nu ska jag ta och gå igenom uppgiften. Och då börjar jag med A här. Och då sa ju jag X först och därefter Y. Så då börjar jag på A, den är ju här. Går upp på X och vad har vi där? Om vi tittar på A-punkten först, jo där har vi en 4, komma, vad har vi på y-axeln? Då går vi rakt ut och kollar här och där har vi en minus 2. I B-punkten, B, där har vi x först, går vi ner och kollar, en 2, parentes en 2 och y-axeln en 5. Sen tar vi C. Och C har vi här och då går vi upp på x-axeln först och då har vi minus 1 på x-axeln. Vi har ju 0 här, 1, 2 och så vidare. Och det här hållet blir negativa talen, minus 1, minus 2, minus 3 och så vidare. Och på y-axeln får jag minus 3. Där på y-axeln har jag ju 1, 2, 3 och så vidare. Här är 0. Sen kommer negativa talen åt det här hållet. Och slutligen D-punkten. Vad har vi där då? Jo, då har vi D har vi här. Då går vi upp på X och kollar. Ja, X är ju en nolla. Så 0, nej förlåt. X är ju en nolla, förlåt. Och y, den står vi ju på redan. Så y är ju, vad står den på för någon siffra på y-axeln? Jo, den står ju på en minus etta där. Så det är så här vi plockar ut våra koordinater. Och x kommer alltid före y i alfabetet, det vill säga x-koordinaten först och sen y-koordinaten. Kan också, det finns också ett sätt här att, eller de här olika kvadranterna heter olika saker. Det här är första kvadranten. Och det är, då är ju x positivt, x, alla x-värdena här på den här kvadranten är positiva. Och även y är också positivt om vi tittar på alla y-värden är också positiva. Så första kvadranten här, då är både x och y positivt. Andra kvadranten heter den här kvadranten, det vill säga det är, skiljs av den här liksom. Så här, det är en kvadrant.
Här hade vi första kvadranten. Så kommer tredje kvadranten här nere. Och fjärde kvadranten kommer här. Andra kvadranten, där har vi negativa x. Det är ju negativa där. Och positiva y. Alltid i koordinaterna. Tredje kvadranten. Där har vi ju x negativa. För det är ju på den här sidan som vi är. Och y är ju neråt. Det vill säga y är också negativa. Så ligger en punkt i den här kvadranten här. Ja, då så kommer x-et vara negativt och y-et vara negativt. Fjärde kvadranten här borta, då har vi ju x är positivt och y är negativt. Så ligger punkten inom den här kvadranten här, då kommer x vara positivt och y negativt alltid.